Logistikpodden. Välkommen till Logistikpodden. Nu är det dags för ett avsnitt som jag har velat spela in ganska länge. Och äntligen har vi fått till ett datum som funkar. Jag heter Per-Olof Arnäs och mitt emot mig sitter min före detta kollega Nina Modig. Välkommen hit. Tack så mycket. Vem är du? Jag är en väldigt nyfiken verksamhetsutvecklare. Och i det jobbet får jag möjligheten att ta en massa olika spännande roller. Jag får vara utredare, jag kan vara coach, jag kan föreläsa, jag kan hålla utbildningar. Jag kan vara expertrådgivare. Massa spännande och så får jag lära mig nytt hela tiden. För att kunna ta alla dessa rollerna så måste man ha haft en ganska omfattande bakgrund, antar jag. Ja och nej. Min bakgrund kan ju för en del te sig rätt så sicksack. Men jag tycker ju att det ena har lett till det andra. Och nyfikenheten att lära sig nytt och att dela den kunskapen med andra är väl det som har genomsyrat hela tiden vad jag gjort. Ja, för vi träffades här på Chalmers. Mm. Vi sitter på Chalmers nu i mitt kontor. Vi träffades här, vilket år var det? När började du som doktorand? Det var 2002. 2002, ja. Och då var du doktorand i logistik. Precis. Här. Det skulle jag ju aldrig bli. Det skulle du aldrig bli. Kan vi börja innan det? Ja. Ja, vad är din bakgrund? Innan jag kom hit till Chalmers då vi träffades så pluggade jag i Linköping, industriell ekonomi med tyska. Och det var ju egentligen ångesten där på gymnasiet när alla i trean frågade vad man skulle bli när man blev stor och jag hade ingen aning. Men jag visste ju vilka ämnen jag tyckte var kul. Vet du vad du ska bli nu då, när du blir stor? Nej, fast jag har en riktning i alla fall, tänker jag. Ja, riktningen är viktigare än målet kanske. Ja, ja. Och det varierar ju lite längs med vägen också. Mm. Och det är ju det som är spännande. Mm. Nej, men så innan jul där när jag gick trean på gymnasiet så var jag uppe och hälsade på min syrra som läste i Linköping då. Och då låg jag och bläddrade i hennes katalog där över vilka utbildningar det fanns. Och då hittade jag industriell ekonomi och tänkte att det var ju massa kul ämnen. Så att det skulle jag satsa på. Och där hamnade jag. Och läste då med språkinriktning för att jag tyckte att då hade jag läst tyska i 7 år. Och antingen så gjorde jag någonting av det eller så kunde jag glömma bort det. Och då tyckte jag att det var lika bra att göra någonting ordentligt av det. Så att under den utbildningen så träffade man ju massa kul folk. Och i tredje året så var jag på utbyte i Tyskland. Och där gick en logistikkurs och vi var på ett studiebesök och tittade på en glasfabrik där man tillverkade bilglas och så hur de lastade och lossade på 5 minuter för att de hade specialbyggda lastbilar. Det tyckte jag var väldigt spännande. Så visst där och då blev det nog kärlek. Ja. Och, så när du tog examen då, du var nyutexad 2002 när du började här. Precis, ja. Och då hade jag ju tänkt att när jag blev färdig så skulle jag ju i alla fall inte doktorera. Eftersom jag hade bilden av att det var ett gäng tomtar med fotriktiga tofflor som gick runt och fantiserade om hur världen ser ut utanför. Mm. Är det inte det? Alla undrar här. Nej, inte riktigt upptäckte. I alla fall inte alla delar av universitetet. Mm. Men jag hade 2 väldigt kloka handledare under min textjobb som tyckte att det där kunde nog vara någonting för mig i alla fall. Mm. Och jag stod mot ett tag, men sen insåg jag att jag kan i alla fall söka tjänster. Mm. Och då det är så de flesta börjar. Ja, precis. Det som väl talade lite emot, det var egentligen alla runt omkring som sa att ska du fortsätta i 5 år till? Liksom? Är du inte färdig? Ska du inte göra någonting annat? Mm. Men till slut så insåg jag ju att det är en anställning precis som alla andra. Mm. Så gillar jag den inte så får jag göra någonting annat. Men det är i alla fall det roligaste som jag hade att välja på. Mm. Och tyckte att det verkade ju spännande. Mm. Och det var ju helt rätt. Och jag vet, det området som du doktorerade inom tycker jag fortfarande är väldigt coolt. Ja, och där var också lite tur.
När jag kom hit till Chalmers då, så fanns det ett antal projekt på gång in. De försenades. Och då tänkte jag att men jag kan ju inte gå här och vänta. Jag måste ju börja forska om någonting också. Och då så sa min handledare att men vi har lite pengar över. Så kan du komma på någonting som du skulle vilja forska om, så kan vi skriva en ansökan om det. Så du fick välja ditt eget forskningsområde? Ja, vilken lyx. Det kan jag säga är inte alla som får. Nej. Det hade blivit bra om jag hade fått forska på någonting annat också. De projekten som var på väg in verkade också spännande. Men väldigt privilegium att få välja helt. Och vad var det nu du valde? Då handlade det om logistik, tillfälliga logistiklösningar. Där man inte kan skriva av en lagerhall till exempel på 10 år eller någonting. Mm. Utan det handlade om projekt, det handlade om filminspelningar, fredsbevarande insatser, byggprojekt där man har ett tillfälligt behov av flöde under en viss begränsad tid. Antingen så kan man veta hur lång den tiden är, eller så kan det vara fram till någonting är uppnått, till exempel att en byggnad står på en plats. Och man får bara en chans. Ja, precis. Lite som i OS eller någonting när man tittar. Alltså kommer staven till stavhoppningen sent, så skapar den inget värde. Och det här tyckte jag ju var jättespännande. Det handlar ju om allting från Coca-Cola-burkar till de som i pausen vill gå och fika lite, till att personer måste vara på plats, till att utrustning måste vara på plats. Och min fundering var på hur kan man hålla reda på allt det här? Hur organiserar man det? Och det alla tänker på är hur hanterar man ett OS till exempel? Precis. Men det kan också vara distriktsmästerskapet i handboll. Ja, eller som jag hade privilegiet att åka till FNs högkvarter i New York och se på deras logistikhandbok. Och där innehåller ju allting från elefanttransporter till liksom de allra mest extrema högteknologiska transporter. Mm. Ska referera till ett annat avsnitt med Johanna Linder som jag kan rekommendera alla att lyssna på. Hon är från Läkare utan gränser och jobbade med logistik under Ebola-epidemin i Afrika, då, Liberia. Spännande. Och hon berättar ju om det här med praktisk logistik, och den vi läser om i våra läroböcker är ett ganska åtskilda saker. Ja. När man står där och det regnar. Precis. Och du har inget tak att ställa dina vattenkänsliga varor under. Vad gör du då? Precis. Och du har 40 pall av någonting till exempel. Där hade jag ju turen också att när jag halvvägs in i doktorerandet tog det som kallas en LIS-examen, så åkte jag som volontärarbetare till Chile och tillbringade 3 månader där som logistiker på projekt där. Och det var ju också ett sätt att få just lite av den kunskapen som Johanna har. Tog du med dig det in sen? LIS-examen, för de som inte vet, det är i Skandinavien egentligen har vi en halvvägs till doktorsexamen. Den är lite tunnare bok för att man har inte hunnit göra mer än hälften av sina studier. Helt enkelt. Men den ser ut som en doktorsavhandling, den skrivs på samma sätt och så vidare. Men den är en halvvägs. Men det är en forskarexamen. Så många väljer att sluta efter den och gå ut i industrin, och då har man en forskarexamen med sig. Eller så fortsätter man då, som du gjorde. Precis. Ja. Vad handlade din LIS-uppsats om? Den handlade också om tillfälliga. Så att om man säger, min hela doktorsavhandling var samma område. Det var tillfälliga logistiklösningar. Så att jag hade ju verkligen kommit halvvägs då. Jag visste att jag ville fortsätta. Men jag kände att eftersom den dagen är man sitter och skriver in i det sista, man har examen, rätt så mycket som ska falla på plats till det sista, så hade jag antingen valet att göra en paus och få testa det i verkligheten, eller så kunde jag dagen efter öppna upp samma dokument och fortsätta skriva på det. Och då kände jag att de där månaderna som jag tog gav nog mer än jag förlorade. Och fick du testa det i verkligheten? Ja. Dina teorier? Ja, både teorierna, men framförallt kanske att lära mig ännu mer om det och ha med en ökad kunskap inför de situationer som man ställs inför. Så du kunde använda dina erfarenheter från Chile-tiden in i när du skrev avhandling sen? Ja, också. Och jag tänker just i intervjusituationen till exempel, när man gör fallstudier. Alltså att förstå situationen lite bättre. Och det här med en doktorsavhandling. Folk som inte har läst eller skrivit en doktorsavhandling har ganska olika bilder av vad det är för någonting. Man ser en bok bara. Men vad det är ju att man tar ett område, i ditt fall då det jag kallade eventlogistik eller tillfällig. Och sen rätar man ut alla frågetecken man kan.
runt ett sånt område. Eller avgränsa sig för att man slipper rätta ut frågetecken man ändå inte hinner med. Men det du definierar upp, det försöker du utreda så mycket som möjligt. Ta reda på så mycket som möjligt om. Och sen beskriver man det arbetet i en avhandling. Den beskriver inte allt man har gjort, långt ifrån. Men den är en sammanfattning av det arbetet man har gjort. Och det är en doktorsavhandling, så det är inte en roman. Den är inte, det finns inte någon mördare som avslöjas i slutet. Det var det här som spelade roll. Utan tvärtom är den skriven i omvänd form, att det viktigaste står först i titeln på den. Och sen beskriver man vad som ligger bakom varje ord i titeln under resten av avhandlingen, kan man säga. Precis, och det är väl det här som är lite häftigt, att under 5 år så får man faktiskt ägna sig åt att skapa ny kunskap om någonting som man är jätteintresserad om och dela med sig av den kunskapen. Mm. Och samtidigt så är det ju, ja, man svarar på en del frågor, men man får ju ännu fler i huvudet. Så att det är bara en början. Och du doktorerade sen då? 2007. 2007, ja. Mm. Samma år som jag doktorerade också. Jag hade dock hållit på något längre, men jag tog ditt Chile-break där. Det varade i ett antal år för mig ute i åkerinäringen, som jag också aldrig skulle vilja avgjorda, för det gav mig så mycket material till när man skulle slutföra sin avhandling. Jag slutförde den under tiden jag var i industrin, till och med. Det är en bedrift i sig. Ja, det var kniven mot strupen, kan vi väl säga. Så jag blev färdig 2007, samtidigt som dig nästan. Det var inte många. Hur dags? Oktober, tror jag. November. Jag var i maj. Okay. Så jag var lite tidigare. Det var rätt skön känsla. Ja. När man blev färdig med det där. Vad gjorde du då? Du stannade ju inte kvar i akademin. Nej. Det hade jag nog kunnat göra också. Mm. Men samtidigt så hade jag fått kontakt med Skanska. Det var en annan tidigare doktorand här från Chalmers som hade börjat jobba där med verksamhetsutveckling. Och då sökte de någon som kunde utveckla logistiken på deras byggarbetsplatser. Så att där hamnade jag och tyckte ju att det var spännande att prova på det. För när man forskar, det som är en förutsättning är ju på något sätt att man inte ska påverkar det man forskar. Men det finns en gren av forskningen där man ska det. Absolut. Aktionsforskning, då ska man vara med och hjälpa råttorna i labyrinten. Precis, men det var ju inte riktigt det som vi hade med oss som bakgrund. Och det gjorde ju att det var lite spännande att komma ut och få börja peta och gå på den där magkänslan och komma med råd och tips och fundera på lösningar. Och funkade det? Kunde du använda det du hade forskat? Det du hade kommit fram till i din forskning, du kom fram till diverse modeller för hur man skulle kunna hantera de här systemen på ett bra sätt. Ja, både och. Alltså, det var ju mer förklaringsmodeller än svar att så här ska vi göra. Det som är ju att veta en del av svaret är ju bara en liten del. Sen att kunna dela med det till andra så att de förstår sin roll i kontexten, det är ju egentligen det allra viktigaste. Det är då det börjar hända saker, för jag själv kan inte göra allting. Nej. Och det är ju jättebra träning som bara fortsatt sen dess. Och det är ju liksom i form av utbildningar, men det är också att liksom hjälpa enskilda projekt. Vad gjorde du på Skanska? Jag tog fram, tillsammans med ett antal andra, så tog jag fram en testlösning helt enkelt för man skulle ha inbärning av material, det vill säga att någon kom dit och dukade arbetsplatsen innan skiftet gick på morgonen. Och sen så tog man ut skräp och sånt där på eftermiddagen efter att arbetsdagen egentligen var slut. Så att det skulle vi titta på, det och det skulle vi utvärdera, liksom vad gav det här för någonting. Och det var ju jättespännande men också utmanande, för att logistiken på en byggarbetsplats är inbyggd, alla de här kostnaderna, det är inbyggt i ackord till exempel hos byggarbetarna att bära gipsskivor, och de här övriga kostnaderna, det kan vara en inköpskostnad eller kan sättas som materialkostnad eller hantverkskostnad eller vad som helst. Att när vi kom med en lösning och en viss prisbild för det, så sa de att det är ju inte så jätteintressant. Alltså vår logistik idag kostar ingenting. Och det är ju en pedagogisk uppgift att liksom visa på att ni kanske inte är medvetna om det, men det finns väldigt
mycket kostnader och det kan göras mycket bättre. Ja, bara det, alltså bära omkring grejer på byggarbetsplatsen, kostnaden för det. All precis. Tid som läggs av snickare som är ganska dyra, ja. På att bära gipsskivor. Precis. Ja. Och där kan man ju dra paralleller till sjukhus som jag jobbat med senare. Till exempel att de kläder som personalen har på sig, de har ofta lyfts och flyttats 7 gånger mellan olika lager innan de faktiskt tar på dem. Alltså, all den här tiden och energin och resurserna som man använder till det här. Det sänker sjukhusets verkningsgrad. Ja, precis. Men det är inte så många som tittar på det, för det är liksom inte det som är huvudfokus i de här branscherna och det är det som gör det så spännande. Mm. Ja, alltså tittar man på sjukhus och byggarbetsplats så är det ju ganska stora transportgeneratorer. Absolut. Alltså de genererar väldigt många flöden, både in och ut och inuti också. Ja. Och de kräver expertis för att förstå och hantera och fatta rätt beslut kring. Precis. Och det är ju lätt att tänka på de stora flödena, alltså det kom en container med saker, men till exempel som när jag jobbade med mässan här i stan. Så problemet är inte de stora transporterna. De kan man hantera relativt effektivt. Det är ju de här, ja men det kommer 2 brev och så kom det en halv pall och så kom det någonting till. Mm. Och så kommer allt det där på varsin lastbil. Det kommer generera väldigt mycket transporter och väldigt mycket resursanvändning som man inte skulle behöva. Det är en long tail, alltså long tail-tänket där, att det finns de stora, höga staplarna, de som är stor volym och händer ofta och högfrekvent, det har man koll på. Ja. Men de här små grejerna som händer då och då, eller du nämnde Svenska mässan. Ja. Ja, här. Jag kan tänka mig vid bokmässan till exempel att det är ganska stora flöden in. Precis. Några jättestora flöden när de stora förlagen ska bygga sina montrar. Då kommer det in hela bil och släp fulla med grejer bara till ett ställe. Precis. Och sen har du det lilla antikvariatet. Ja. Som får en leverans eller 2 eller 3 eller massa spretiga. Och det där måste ju vara jobbigt för en sån organisation att hantera. Ja, och det är samtidigt där man kan, om man säger, tjäna pengar. För ofta om man tittar oavsett på sjukhusbygg eller sådär, så har de ju ofta slimmat sin produktion. De har hittat bästa sätt att inte göra saker. Mm. Men de där sakerna runt omkring som ingen på samma sätt har riktigt fokus på. Där finns jättemycket lågt hängande frukt och det är det som gör det så spännande. Men för att komma åt dem så måste man kunna förklara på ett väldigt pedagogiskt sätt vilken betydelse logistiken har och vilka flöden de har och vilken skillnad det skulle kunna göra. Så det är det du jobbar med nu? Eller? Ja, det är egentligen det som sammanfattar allt som jag har gjort. Så du är en logistikevangelist? Ja, lite grann då. Precis. Utanför där man egentligen brukar ha det. Alltså ja. Det är samma jag föreläste på min dotters skola bland annat om logistik och mitt jobb. Jättespännande, otroligt smarta barn. När jag pratar till exempel om verksamhetsutveckling så sa jag att vi får börja med att gå igenom orden. Liksom, vad är logistik, vad är verksamhetsutveckling? Mm. Och då frågar jag dem liksom, vad är verksamhet? Ah, jo, men det är en grupp personer som gör någonting tillsammans som man inte hade kunnat göra själv. Mm. Jättesmart svar liksom. Och utveckling, ja men det är som att levla när vi spelar spel liksom. Jag måste göra någonting för att få bättre egenskaper. Mm. Så att de har ju full koll på läget. Men då pratar vi bland annat om att gå och handla. Mm. Alltså hur många korgar behöver jag i en butik för att alla kunder ska få dem när de behöver, men jag inte har för många. Var ska jag placera kundvagnarna? Hur ska jag placera varorna för att alla ska få det de vill ha? Det finns så väldigt många flöden som vi inte tänker på. Det är så bra exempel. Jag brukar använda McDonald's restaurang när jag förklarar grejer. Just för att alla känner till det. Precis. Alla vet exakt hur den... Ja, nu har de ju ändrat på det. Nej. Jo. Alltså det finns vissa McDonald's-restauranger som... Nu sticker vi av på ett stick på det här, men det finns vissa McDonald's-restauranger som nu har då ändrat hela sin flödesstruktur. Mm. Så nu beställer du i en dator själv när du kommer innanför dörren. Just det. Och ska du ha en standardmeny... Det här är long tail igen. Ska du ha den här högvolymsprodukten som de säljer jättemycket av, en Big Mac & Company... Då beställer du på 10 sekunder och betalar. Mm. Och sen får du ut en papperslapp med ett nummer på och ett kvitto då. Och sen ser du på en skärm att din order tillreds just nu. Och sen plingar det till och så går du och hämtar den. Så de har bara en kassa. Den här disken då, den är en utlämningsdisk. Det är inte längre ett antal köer till ett antal kassörer, säljare. Mm.
Och det är ju helt annan typ av produktionssystem. De har vridit på allting 90 grader. Och du har någon form av disk som löper djupt in mot bakändan på lokalen. Och så produceras allting i någon form av line där nu. Och det är det ju jättespännande. För alla sådana förändringar för ju med sig. Alltså dels att alla måste förstå. Vad är det som händer och varför händer det? Mm. Och det är ju samma som lunchrestaurangen. Där är säkert du lika störd som jag. När man går in och så tittar man direkt. Liksom, hur är flödet? Var står tallrikarna i förhållande till maten? Hotellfrukostar ska vi inte prata om. Precis. Där de har grejer ställs där någon tycker det ser snyggt ut. Ja. Snarare än där de behöver stå för att man har någon form av flöde. Man tar grejer i en viss ordning och så vidare. Alla som har varit på en buffé vet ju om detta. Och det är jättespännande också. Någonting som jag tycker är jättekul att titta på när man är ute, oavsett vilken industri det är. Men det är ju där det kommer upp egen textade skyltar. Där är på något sätt beviset på att någonting har gått fel. Alltså antingen så behöver man en guidning för att förstå hur jag ska röra mig i en lokal. Mm. Eller så också att se var hamnar saker egentligen och vad är det för saker som hamnar där. Jag var på ortopeden i Varberg häromdagen. Mm. Min son bröt armen och vi skulle dit och ta bort gipset. Och där anmälde man sig först i sjukhusentrén. Mm. Och det var ju smart då, smidigt. För de liksom tar hand om alla. Då vet ortopeden att vi är där. Och sen följer man ett stråk. Väldigt välskyltat och fint. Så kommer man in och sätter sig där. Jättetrevligt väntrum. Allting gick bra. Väldigt proffsigt och allting sånt. Men så ser jag på en pelare precis innanför dörren. På ortopeden så står det en lapp. Precis som du säger, någon har skrivit den. Men den var utskriven på dator. Men det var liksom med stora röda bokstäver. Om du är här för att röntga och kontrollera, så måste vi kontrollera ditt gips först. Tryck på knappen här. Och så hade de en speciell knapp för det. Ett use case då hade de liksom lyft ut från alla de andra ärendena. För det kunde antar jag sköterskorna göra själva. Ja. Man behövde inte in något undersökningsrum, det kunde de stå och göra på golvet där och se, okej, gipset ser bra ut, jag har inte spruckit bra, upp till röntgen med dig så får du komma ner hit sen. Mm. Men jag tänkte också på, det är en sån här typisk sån här kortslutning, den informationen om att, och framförallt så borde röntgensköterskorna kunna kolla gipset, kan man tycka också. Man hade kunnat skicka upp den patienten till röntgen direkt. Säger jag som inte är doktor i medicin, så jag har faktiskt ingen aning om det faktiskt skulle kunna gå att göra så. Men jag tänkte på det. Ja. Ja, men det finns ju väldigt mycket sånt som folk inte tänker på längre, utan man gör det för att en gång i tiden så fanns det en anledning till det och sen så fortsätter man att göra det. Mm. Men det är ju det som är så spännande, för då går det oftast att göra någonting åt det väldigt, väldigt enkelt. Mm. Det är bara det att man behöver förstå varför. Det var ju så när jag växte upp här i Göteborg och i trakten runt omkring, så hade vi ju papperskuponger när vi åkte bussar. Mm. Man vek ihop så många som behövdes och så stämplar man dem i en sån här stämplingsautomat. Sen infördes 100-kortet, som var ett kort du kunde ladda med pengar eller köpa för 100 spänn ett magnetkort, och så var det en grön apparat med nummer 1-10 på, knappar. Mm. Kommer du ihåg vad man kallade knapparna? Nej, jag har inte bott i Göteborg tillräckligt länge. Kuponger kallades de. Uh-huh. Av den enkla anledningen att de förstod alla. Ja. Så det hängde kvar. Och hur många kuponger är det? Det är 4 kuponger. Det stod till och med på alla skyltar och sånt. Det kallades för kuponger. Mm. Fast det fanns inga kuponger längre. Mm. Sen byttes de till de här magnetkorten, RFID-korten, som var fullständigt obegripliga av andra skäl då. För då gick man ifrån det systemet med ett visst antal. De hade ju sin egen valuta egentligen i form av kuponger då. Mm. Men det var också en sån här grej. Alltså, varför behöll man ordet kuponger? Ja, av samma skäl som att vi har ett kuvert på våra e-postprogram. Ja. Det är relaterat tillbaka till något som alla känner till. Och det är ju det som är jättespännande. Nu när jag har jobbat mycket med sjukhus och korridorer som är under mark, kallar man kulvet. Mm. Och då jobbar jag ihop med en dansk firma. Och då utbyter vi mycket om materialet på danska och respektive svenska. Då. När de slog på kulvet där så fick de alla möjliga konstiga förklaringar. Men det var absolut inte en korridor i ett sjukhus i alla fall. Så att de var rätt så förvirrade när vi kom dit. Och det är just sådana där grejer som jag tycker är så spännande. Alltså det är små saker som kan göra skillnad. Mm. Men hittar du det så är det liksom som att ha hittat nyckeln till ett lås. Så att då ordnar sig allting. Men nu har vi hoppat alldeles för långt fram här. Du var ju på Skanska. Där jobbade du inte med sjukhus.
Nej. Där jobbar du med bygglogistik kan man säga då, eller logistik på byggarbetsplatser. Precis, ja. Husbygge då, för man skiljer på väg och anläggning då, just som det, just gör det. Andra former av projekt. Så att det var ju spännande, det är ju en jättespännande bransch när man kommer till ett projekt där det från början bara är markyta och sen så ser man det successivt växa då. Mm. Också väldigt hierarkiskt, vilket gör att kunde vi vara på ett projekt där projektchefen var jättepå och ville förändra och sen så bytte man projektchef, så kunde den projektchefen ha ett helt annat fokus. Inte rätt eller fel, det var bara väldigt annorlunda. Men det var väldigt spännande, för det händer väldigt mycket, och framförallt kan man väl säga i stora städer där det är trångt och sådär, så ser man mer och mer. Här i Göteborg har vi ju en stor byggarbetsplats de närmaste åren framför oss. Det har liksom ändå varit, logistiker har inte traditionellt varit någonting som de har haft, så både det pedagogiska att förklara vad kan jag hjälpa till med, och sen så att faktiskt kunna vara med och bolla lösningar. Och jag åkte förbi ett husbygge i morse i mitt område där jag bor. De hade precis betongbilen där för att gjuta bottenplattan. Jag kan säga, så mycket som han som bygger det, han har själv varit involverad, så mycket han har gått där på kvällarna nu och pillat och grejat. Allting måste ju vara på plats när bottenplattan gjuts. Det får ju inte hända att man kapslar in ett trasigt rör. Nej. Eller något sånt. Eller att man glömmer den här kabelkanalen. Eller den här golvvärmen. Eller något sånt. Alltså komplexiteten i det. Och när man har en sån hård deadline som gjutningen då. Det är därför man väldigt sällan gör fel med gjutningar, just för att man lägger ner så mycket enorm kraft på det. Däremot att man sätter en vägg 10 cm åt höger fel, det kan ju hända. Och samtidigt med det sagt så är det ofta, precis som du beskriver nu, så är det ofta staten på bygge som man tänker på, för då är det stora maskiner där, det ska schaktas och det är schaktmassor, det kommer stora lastbilar. Men det mest utmanande logistiskt sett är faktiskt i inredningsfasen. För då har du kanske 25 olika, så du har en elektriker, en snickare, en målare. Och alla de är beroende av varandra. Och alla de har ett litet flöde av rätt så många olika prylar som de ska få till platsen och tajma in med andra. Och då kan det också vara så, ja men det var på ett ställe som vi var, då hade de ackord för att sätta gipsplattor. Och då sätter man gipsplattor så effektivt som möjligt. Sen skiter man i om elektrikern egentligen också skulle dit. För att man har liksom inte helhetsbilden. Alltså hur påverkar det och gör andra? Det lyssnade jag på ett annat företag, inte Skanska. Som byggde ett villaområde ut på landet. Och då skrev de kontrakt med alla entreprenörer. De bildade ett bolag. De bildade inte ett riktigt bolag, men det var ungefär som ett bolag kan man säga. Och så alla tog ansvar för allting och alla delade på liksom intäkterna från det här och på risk, vilket resulterade i då att elektrikern kunde stoppa snickaren eller rörläggaren kunde stoppa elektrikern och säga, gör du det så kommer det inte att funka, titta på ritningen här. Det var en stor kulturgrej, det var mycket förhandlingar, för det handlade om att tumma på sin egen effektivitet för att gynna projektet. Precis. Jag vet att de var nominerade till något sån här pris som jag tror Posthotellet vann det året i Göteborg. Det kommer ju fler och fler sådana lösningar, så att jag tror att det kommer att växa fram. Väldigt intressant. Utmaningen är ju att det kräver mycket större kunskap av alla. För då behöver jag inte bara kunna det jag själv ska göra, utan jag måste förstå hela sammanhanget och vad alla andra ska in och göra också. Så att det är riktigt intressant faktiskt. Riktigt, riktigt intressant. Men du lämnades ganska. Ja, konjunkturen drabbar ju byggbranschen rätt så mycket. Så att när jag hade varit där i 2 år ungefär så kom lågkonjunkturen. Och då så sa man egentligen att man satt alla utvecklingsprojekt på paus. Jag fick möjligheten då att testa en annan tjänst som var som verksamhetsutvecklare på deras tidiga försäljnings- och projektplaneringsdel då. Så verksamhetsutvecklare är det du kallar dig nu? Ja. Ja, så det var då du switchade karriär? Både och. Jag insåg ju att den typen av verksamhetsutveckling som skedde där, som egentligen inte hade med flöde utan handlade om interna organisationer, var jättespännande, men det var någon annans jobb, för jag
gillar ändå det här fysiska, att nu ändrar vi någonting och så ser vi direkt effekten av det. Det är inte en årsplan eller en budgetrevolution som har liksom blivit bättre, utan det är något rent fysiskt som händer. Så att där var jag ett år, förutom då mina tidiga verksamhetsutveckling, och sen så bytte jag och blev konsult på ett företag som heter VSP. Just det. Och VSP har också en stor logistikavdelning. Precis. Du då var jag på den. Ja, den delen som heter analys och strategi och som har en stor del inriktad mot logistik då. Ja. Och där kom jag in i två stora sjukhusprojekt relativt direkt, där vi skulle titta på alla typer av flöden som inte var patientflöden egentligen. Som är det sjukhus. Primära flödet då? Ja. Mm. Och det är ju det som sjukhus byggs för och det som de måste byggas för. Men det var väldigt spännande att titta på alla andra flöden. Ja, som sagt, sjukhus är en transportgenerator. Precis. Av ganska komplex sådan. Ja. En av de mest komplexa tror jag. Men det är också som hela små samhälle. Alltså du har post och du har mat och du har tvätt och du har sopor. Och ja, det är ju mer komplext än ett köpcentra till exempel. Ja, och så fort någonting inte funkar. Mm. Alltså har du inte en städad operationssal så spelar det ingen roll att du har allting annat där. Du kan ha patienten, du kan ha läkare och allting. Mm. Men det blir liksom inget värde producerat. Nej. Däremot så kan man ju säga att ofta de flödena hamnar i kläm. Därför att det blir prio 2, vilket ju är helt rätt. Men samtidigt så blir det på något sätt väldigt svårt ofta för de som styr att de får två förslag vad de ska lägga i budgeten. Ska de utöka lastkajen eller ska de köpa in en ny MR-apparat? Mm. Och då blir det ju på något sätt vården som vinner oftast. Och det är helt korrekt till stor del, men någon gång måste man också få det andra att funka just för att säkerställa att det kommer att funka alla dagar. Men alla som har spelat brädspel, sådana här resurshanteringsbrädspel då, som jag kan rekommendera alla att testa, så förstår man ju att du kan inte maxa det som ger mest vinst då om du spelar Monopol för guds skull. Du kan inte bygga hotell på en gata och tro att du vinner spelet, utan du behöver lägga ut ganska många resurser lite här och var för att få den här bombmattan då som krävs egentligen för att vinna ett sånt spel. Och det är ju samma i verkligheten när man ser ett sånt otroligt komplext system som ett stort sjukhus är. Ja. Där du säger då att dels har du människor som åker dit för att de är patienter och anhöriga. Och sen har du alla varuflöden som kommer dit. Och sen har du allt som ska därifrån, allt avfall. Mm. Visst, väldigt mycket farligt avfall dessutom. Mm. Väldigt mycket gaser, krångliga ämnen, mycket farligt gods kopplat till sjukhus. Och sen har du det här primära vårdflödena som är flera stycken. Precis. Som ska stödjas med material och stödjas med resurser. Och sen har du all supportpersonal som inte jobbar med vårdflödet. Ja. Som håller rent i lokalerna, som säljer blommorna i entrén och så vidare. Ni förstår, det är så grymt komplext. Och allting genererar flöden. Ja, och ofta ser det nu i Sverige så har vi väldigt många sjukhus som är byggda på 70-talet. Mm. Och de behöver byggas om stort nu. Och det kan man ju säga att, alltså bygger du en fastighet, du flyttar inte ett hisschakt till exempel för att du bygger om någonting. Utan de lokalerna som vi har i dagsläget, alltså logistiken är de är lika gamla som byggnaderna ursprungligen. För det är då man liksom lägger grunden. Och tänker man annorlunda idag menar du? När man bygger, det ska byggas några nya sjukhus i Göteborg nu, vet jag. Minst två va? Ja. Mm. Delvis tänker man annorlunda. Mm. Men också är det fortfarande ett område där man behöver mycket hjälp. Alltså ofta är det ju arkitekterna som ritar det. De är jätteduktiga. Och sen så har man tre parter. Man har de som ska förvalta fastigheten. Man har de som ska bygga fastigheten. Och sen så har man de som faktiskt ska nyttja fastigheten. Mm. Och de här har ju helt olika perspektiv på byggnaden. Mm. Och har inte full förståelse för vad det de väljer eller det de gör får för konsekvenser på andra. Mm. Och det är ofta där jag hamnar, liksom, att man ska översätta. Ja, men om du kan kompromissa lite där. Ja, men det kan vi göra. Det är inga problem. Mm. Okej, ja, men då blir det lite bättre för dem. Eller liksom, vad är skillnaden som gör skillnaden? Och hur designar man ett sjukhus som ska stå i 50 år? Man får designa väldigt flexibelt. Mm. I Holland till exempel så har de några sjukhus där de har byggt, om man säger man har delat in en tomt till exempel i 5 delar. Och så har man byggt
på 4/5. Och sen så har man, 1/5 ska alltid vara fri för att bygga nästa, alltså framtidens sjukhus. Mm. Och sen så river man det äldsta och så flyttar man runt så, just för att ge flexibiliteten. Alltså man bygger, och man vet att vi kommer att riva den här delen. Ja. Och bygga nytt här så småningom. Ja. Precis, och det är väl det enda som man kan ha med sig. Alltså, det är ju klart att man inte kan överdimensionera allting. Men man kanske ska ha med sig en tanke om att, okej, för till exempel om vi tittar på sjukhusen i dagsläget så har de kanske ökat sin produktion med liksom 200% sedan de byggdes. Mm. Och ändå, produktionen mäts i patientflöde? Ja, precis. Alltså hur många ingrepp och... Alltså innan så vid en förlossning slår man ju inne en vecka. Mm. Det är ju liksom inget snack om det i dagsläget. Utan i folk... Varberg får man det, tror jag. Ja. Ja, de har det som affärsidé. Ja, men Varberg, generellt sett så kommer man ju in och så åker man ut snabbare igen. Liksom, för att man ofta vill hem också. Mm. Men det gör ju att flödena har ju växt något helt enormt. Och samtidigt så har man... samma förutsättningar kvar. Mm, samma lokaler, samma lastbryggan är lika stor som du säger. Och, precis. Ja, lagret är lika stort. Och, ja. Men sen, så är det, alltså, sen finns det väldigt många grundläggande principer där man kan i förväg vara lite smart. Om jag bygger ett sjukhus på höjden så kommer min största utmaning alltid vara att forsla saker på höjden upp och ner. Mm. Så att då kanske jag ska ha en tanke om vad ska jag ha den här extra hisschaktet eller... Hur ska jag ha en sopsug så jag inte behöver ta soporna i hissen där jag också har personer? Mm. Så att det är ju de grundläggande logistiktankarna ändå. Alltså separera flöden. Sen skulle man ju kunna tänka sig också att okej, ja, men soporna får vi försöka plocka ut nattetid. Då ska vi lägga dem så att de inte stör patienterna när de sover på kvällen. Så att bara man har tanken med sig så kan man göra jättemycket. Mm. Och det är också sånt som post, till exempel internpost är en sån sak som genererar jättemycket transporter internt på sjukhus. Rörpost har jag hört fått en renaissance. Ja, men det är mer för prover och den typen och blod och så att själva posten går ju fortfarande med en liten kärra runt då och gärna 2 gånger per dag i alla hissar, i alla avdelningar. Så att de genererar ju väldigt mycket. Man tycker 2017 att det inte borde vara ett problem längre. Nej, men då har de till exempel börjat, Danderyd har de börjat för något år sedan med att läsa in och scanna in då posten digitalt så att det hamnar i folks inbox. Ja. Allting går inte att göra det, men det kan göras väldigt mycket. Men då har man rörposten. Ja. Till det som är fysiskt där man måste skicka en pryl eller någonting. Ja, fast det är oftast inte rörpost som är finns tillgängligt på alla delar av sjukhuset. Nej, det är ju sant då. Nej, för det, jag har förstått att rörpost som har funnits sedan urminnes tider, alltså mer än 100 år, faktiskt används fortfarande och byggs nytt. Ja, och det används mycket. Det avlastar ju oftast framförallt vårdpersonalen vid tider då man har låg bemanning, till exempel nattetid, att jag kan skicka iväg någonting. Eller i en krissituation till exempel där jag behöver alla resurser till någonting annat. Mm. Sen är det inte lösningen för allting, för att dels så kräver det vissa saker av liksom, godset som ska transporteras. Mm. Och dels så är det ju en begränsad volym. Så är det ju, så är det ju. Men du måste lösa många problem. Kan jag tänka mig, om man absolut använder det rätt. Man kan använda det för att lösa många problem. Så det är ju det, att man har en massa olika system. Du har sopsugare, du kan ha tvättsugare, du har den typen av rörpostsystem, du har kulvet där, du har automatiska truckar. Mm. Så alla de här bilder är ju ett komplext pussel som ska passa det individuella sjukhuset. Och hur förbereder man ett sjukhus som ännu inte är byggt på digitaliseringen? Inom vården, som är, alltså den jag håller ju på verkligen, precis som i transportindustrin, den sköljer ju igenom allting. Ja, och där tror jag att det börjar som allting annat, alltså det börjar som små delar i de olika verksamheterna. Och sen så kommer det byggas. Det som lägger lite hinder är ju faktiskt juridiken och liksom sekretessen, om man säger just informationshantering och... Att lagstiftningen ska hinna med vad man får och inte får göra. Jag tänker bara en sån enkel funktion som inskrivning skulle kunna ske på distans. Ja. Helt digitalt. Och en och samma funktion skulle kunna sköta inskrivningen för 10 vårdcentraler samtidigt, till exempel. Och flera akutmottagningar och sånt också. För där görs en första prioritering. Ja.
Och det är ju samma som bara en av mina döttrar var sjuk hemma och vi skulle åka iväg. Och så för att få ut försäkringen så ska jag ha ett läkarintyg på att hon är sjuk. Går man in på Kry eller något? Precis. Ja. Och innan så började man ju stoppa in dem i bilen och åka iväg. Och så ska de sitta i ett väntrum och så ska någon titta på dem. Och det kunde min granne kommit in och sagt att ja, hon har feber, hon är sjuk. Liksom. Ni kan inte åka. Så jag tror att det kommer hända jättemycket. Och det ska bli superspännande att följa. Det handlar om, som du säger, separera flöden. Ja. Ett sätt är att separera de flödena som, alltså separera patientflödet då. I de som faktiskt behöver vara fysiskt på plats och de som inte behöver vara där. Precis, och det påverkar ju jättemycket. Det är en sån fråga också som har varit väldigt stor, till exempel matförsörjning på sjukhus. Och där har man ju traditionellt sett två olika lösningar. Det ena är att man serverar varm mat, vilket kräver att vid lunchtid och vid middagstid så är i princip alla hissar upptagna, för att då ska man liksom köra ut maten. Eller så kan man då transportera ut färdiglagad mat i boxar, men då behöver man ju ha utrymme på avdelningen att värma upp den här. Så att det beror helt på liksom, och det är det som är, man måste komma... Det är ju postponement, det är en klassisk logistikstrategi. Precis, och det passar ju olika för olika ställen. Alltså har du en överkapacitet logistiskt sett, ja men då kanske det är smidigt att ha maten varm och att den kommer upp, för att då sparar du avdelning eller plats på avdelningarna. Men däremot är transport ett problem, ja då kanske det är bättre att ta den platsen på avdelningen. Så ja, att det är massa... Just postponement här har ju andra fördelar vad det gäller att slippa kanske slänga mat för att patienten sover eller inte hungrig nu. Får du upp kall mat så kan de äta om en timme. Å andra sidan så har man ju då också att då är portionerna givna, och ofta påverkar det hur mycket man äter, hur stor portionen är. Alltså för någon som inte är hungrig kan en stor portion vara liksom övermäktig. Då slutar det med att man inte äter, vilket är en viktig del av att man ska bli frisk och faktiskt kunna... Jag förstår. Så att det finns en massa, och det är jättespännande också. När jag jobbade i Danmark så ser man ju på mat på ett helt annat sätt också. Alltså i Sverige så tror jag... Skulle man kunna fixa det med piller så hade man nog kunnat tänka sig att göra det. Det är mer en funktion. Där var det ju väldigt viktigt att man kan äta varm mat dygnet runt oavsett när du blir inskriven och sådär. Så det är jättespännande också, just kulturella och prioriteringar. Så att bli sjuk i Danmark är rätt okej? Ja, men sen har de haft sämre cancersjukvård till exempel än vad vi har haft. Okay. Och så att... Inget är perfekt, men däremot så vet men hade, man förutsättningen. Hade det varit perfekt hade du inte haft något jobb. Nej, heller. Precis. Det är ju, och inte jag heller. Alltså det är väl bra att det finns förbättringspotential. Ja, men det är ju det som är så... Då har man ju det att jobba med. Ja, det är ju det som är så otroligt spännande i de här miljöerna som traditionellt sett man inte tänker på logistik. För kan man få dem att se lite av det och konsekvenserna av det så kan det bli så himla mycket bättre väldigt, väldigt snabbt. Men visst är det... Men det är ju lite jobbigt att gå omkring och hela tiden... observera alla ologiska flöden man ser och varför gör de så. Det spelar ingen roll var man är, men vilket typ av serviceyrke som helst som man observerar så nog fasen hittar man. Men man säger ju inte, naturligtvis. Men... Nej, men jag tänker, jag blir lite tvärtom. Jag går igång på det och tänker att åh, vad spännande. Undrar hur de tänker när de gör så här. Jo, man börjar som forskare också, man börjar skrapa lite så här. Ja. Undrar varför. Varför har de ställt salladskålen där borta? Ja, och oftast har det med produktionskrav att göra. Alltså att, eller att det har med att de måste fylla på den så ofta så den ska stå närmast köket. Ja, eller att man inte har insett att det spelar någon roll. Utan man tänkte att nej, men det blir en fin där. Ja, så att det är som vår lunchrestaurang vi har här. Den styrs av var vattenkranar och avlopp finns. Så det är där kaffet och vattnet hämtas. Inte det bästa stället. Har du på? Men det är där man har det, liksom. Man kan inte säga så mycket åt det. Men det är det jag tänker samtidigt är så spännande. För jag menar, under min tid när jag jobbat så har jag varit på skidanläggningar. Jag har varit på byggarbetsplatser. Jag har volontärarbetat. Alltså vi kan ta våra kunskaper och hitta arbetsuppgifter i de flesta miljöer. Och samtidigt lära oss något nytt. Och vi är ju kvar på VSP fortfarande. Nej. Eller inte har vi glidit över eller på vad du jobbar med? Nu är du på ett företag som heter Prove. Ja, precis. Och det var dit du gick efter du var på VSP. Ja, så på VSP så var jag i 3 år ungefär.
Och sen så blev jag väl sugen på lite bredare verksamhetsutveckling. Mm. Fast jag har fortsatt egentligen att jobba med sjukhus, fast med de andra flödena, vårdflödena. Mm. Mm. Och uppföljning av ledtider och väntetider och jobba med att korta väntetiderna där. Mm. Så att VSP var jättespännande och där gjorde jag ju andra projekt också. Titta på transportkorridorer och som sagt var... busstransporter i Sälen till exempel, för hur skulle man få folk att ställa bilen hemma och kunna tänka sig att åka dit och inte ha en bil och inte ha fyllt den med mat och inte ha fyllt den med skidor och sådär. Så hur kan man få den servicen på plats? Så att det är ju som verksamhetsutvecklare får man ju verkligen se massa. Som logistiker så vill man fylla maten med bilen med mat, inte maten med bil, bilen med mat, och man vill spela Tetris med sin packning och sånt för att man kan. Alltså jag gillar det här med att planera för en hel veckas, vad behöver vi ha med oss? Ja, fast jag gillar ju att planera, men sen så står maten i kylen när jag kommer. Det tycker jag är väldigt, väldigt tilltalande. Ja. Man kan ju inte förproducera på samma sätt, alltså göra den där burgundiska grytan. Men du pratade med mannen som tog med sig en gasolplatta och gryta för att kunna poppa popcorn på Hultsfredsfestivalen. Du är inte riktigt på samma nivå, jag älskar att slimma packningen och se hur lite jag kan komma undan med. Nej, har man en kombi så får man utnyttja, hög finlandsgrad kämpar vi med att uppnå här. Och det kämpar min man med också, så vi brukar liksom jämna ut lite där. Ja. Så att man tar med sig en extra kockkniv ifall den är dålig i stugan och så vidare. Man ser till att ha med sig den utrustning man vet att man behöver för att kunna tillaga de här goda middagarna man vet att man ska äta och så vidare. Ja. Så att vi brukar vara hyfsat självförsörjande när vi åkt på sånt. Ja, men då är vi ju två logistiker med helt olika logistiklösningar för en och samma situation. Ja, men det är det som är så spännande. Vi kan säga till alla lyssnarna här att det är helt okej. Okay. Det finns inte ett sätt att göra någonting. Det finns många sätt att göra dem på, beroende på vilken målfunktion man har. Precis. Ja. Och det var väl en sak som jag tyckte var lite spännande som... Jag läste i en bok, tror jag, relativt tidigt när jag började med logistik. Och då sa de att logistiker blir man inte för att få framgång och ära. För det är först när det skiter sig som man går och letar efter logistiken. Mm. Och det stämmer ju lite. Alltså som marknadsförare eller reklamguru eller någonting så får man stå på den här flash-MS-an och ta åt sig credden för det. Logistiker får de bilen inte dyker upp, då letar de efter dig. Och annars så tycker de att ja, men det blev som... Men sen tittar man på det företag som har flest år i rad, tror jag, rankats av Gartner som bästa supply chain. Det är Apple, som är ett logistikföretag egentligen. De outsourcar ju precis allt utom designen av sina produkter till andra. Och de lyckas försörja hela världen med miljontals identiska produkter på väldigt kort tid. Mm. Ibland under total sekretess. Mm. Och de gör det så grymt effektivt. Mm. Så att de är ungefär som Dell under sin storhetstid var också ett logistikföretag egentligen. Det var det de tjänade sina pengar på. Så att det finns hjältar. Absolut. Där. Men du har rätt i att det är först när det skiter sig som man liksom börjar jaga den ansvariga personen. Men det är samma, jag tycker att det finns väldigt, väldigt många hjältar. Om vi återgår till sjukhus till exempel, så all den här servicepersonalen som jag har haft förmånen att tillbringa rätt mycket tid med att åka truck och allting för att titta på de här olika sopbingarna och allt vad det kan vara. Där är ju stora hjältar. De som städar vet exakt att om inte jag gör det här så får patienten en osäker vård, de kan råka ut för en smitta. De som transporterar mat vet exakt varför de gör det. De är där för patienten 110%. Mm. Men syns relativt sällan i de här sammanhangen. Du har ju den här hierarkin inom medicinska organisationer. Ja. Med läkarna högst upp. Absolut. Ja, och sen går det neråt då. Och jag har förstått att det är ett problem. Ibland, det synsättet. Ja, jag tror det hämmar kreativiteten lite, men det har också mycket med traditioner och vad man får göra. Alltså om vi bara tar sånt, vem är ansvarig för patientens vård? Det är ju väldigt strikt vad en läkare får göra och vad en sjuksköterska får göra. Medan en nyexad läkare
kan ju ha väldigt mycket att lära av en sjuksköterska som har varit igång och är duktig och har varit det i 30 år. Mm. Då kanske man egentligen skulle vilja skifta rollerna lite. Mm. Men det går inte för att man har ett visst regelverk som gör det. Mm. Så att det finns många förklaringar där också. Och alla jobbar för patientens bästa. Det är ju det som är häftigt. Däremot så blir det ibland kontraproduktivt när de jobbar utifrån vad som är bäst ur deras perspektiv och inte ser helheten. Mm. Jag har inte nämnt, någon gång kanske jag ska intervjua min fru som jobbar i vården på patologilabbet här i Göteborg på Sahlgrenska. Och där är det enormt flödesfokus. Precis. Och det funkar väl sådär ibland, har jag förstått. Och det har att göra med flaskhalsplanering och annat. Mm. Klassiska logistikproblem då. Att det finns flaskhalsar, så att det, även om man har många parallella operationssalar, så har man inte kapacitet att hantera all provtagning då. Nej. Och det är ju också en sån sak som, nu bygger man ju ut väldigt mycket sjukhus i Stockholm för att få fler sängplatser, men egentligen finns det många sängplatser fast man har inte personal att bemanna dem. Mm. Så att, det finns alltid nya flaskhalsar dyker upp hela tiden. Precis. Och det är ju det som är lite häftigt. Nu de senaste 2 åren så har jag haft förmånen att vara projektledare för införandet av något som kallas standardiserad vårdförlopp inom cancersjukvården, som är ett nationellt 4-årigt projekt då. Och då är jag projektledare här i regionen. Och då handlar det ju just om att få alla att jobba tillsammans i en obruten kedja och förstå sin roll. Alltså primärvården behöver då veta vilka kriterier är det för att hitta de här patienterna. Och vem ska jag skicka dem till i så fall? Och när vi har hittat de här patienterna, vilka undersökningar ska de genomgå som ett liksom standardpaket? Och det är det ju verkligen det här att jag har ju inte kunskapen som en läkare eller sjuksköterska har om vården. Och som tyvärr har jag massa folk runt omkring mig som kan det. Men det jag kan bidra med är att jag kan redan från början se vad jag förväntar mig flaskhalsarna. Det är ju egentligen inte i den enskilda verksamheten. Alltså patologen har ju oftast trimmat sina flöden väldigt länge. Men däremot i hur man skickar remissen från specialistkliniken till radiologen eller till patologen. Det är ofta där det helt plötsligt kan ta 3 dagar för någonting som man sitter 30 meter bort. Men det går med internposten så att det går någon annanstans. Det är ju den gamla klassiska inom åkeribranschen att ta bort pappersfakturan. Ja. Man börjar med att ta bort pappersarbetsorden. Och det här som chauffören då varje fredag kom in med en bunt papper förr i tiden. Eller varannan fredag om det vill se riktigt illa. Sen ska de papperna stansas och göras till fakturor. Mm. Och det kunde gå 30 dagar från att uppdraget utfördes till dess att fakturan gick iväg. Precis. Plus 30 dagars kredit på det. Då låg man ute med pengar i 60 dagar. Och värdet man skapat är relativt obefintligt. Ja. Och det är ju inte så att någon vill göra det på det sättet. Det är bara det att det har blivit för att man har haft fokus på sin huvudbusiness. Ja, man har skalat upp ett system som funkade jättebra när det var litet och nu är det stort. Ja. Och helt plötsligt så står man där med en enorm administration som man inte hade tänkt sig. Nej. Och det är också ofta om man åter har sjukhus eller någonting annat. Alltså helt plötsligt har man en gammal byggnad. Vad gör man då? Jo, men då får man flytta in kontoret där och så flyttar man patienten någon annanstans. Så i den byggnaden så kanske det inte riktigt är tänkt för att man skulle ha patienttransporter. Mm. Så finns det ingen transportväg dit och därifrån på ett enkelt sätt. Så att man eller något sånt. Ja, precis. Ja. Så det blir ju liksom ett evigt dominospel där man liksom så fort du har fått det på plats så är det dags att ändra någonting nytt. Mm. Men det är ju det som är lite spännande därför också. Centraliserar man eller decentraliserar man sjukvården nu? Alltså lägger man samma typ av specialistvård på ett ställe? Eller ser man till så att alla kan göra samma sak? Förstår du vad jag menar? Ja, jag skulle säga att man gör både och. Dels så flyttar man ut vård på det sättet decentralisera. Alltså enklare ingrepp, enklare vård. Så det ska bli närmare patienten. Och sen så nivåstrukturerar man så att vissa avancerade ingrepp till exempel som görs i en väldigt liten skala ska bara göras på 3 ställen i landet till exempel. Så att det är både och. Så att det är mer att man strukturerar det på ett annat sätt. Mm. Hur ser om vi brukar alltid avsluta med att titta lite framåt ju. Mm. För det första, vad gör du om 5 år? Eller 10 år? Eller något sånt?
Om 5 år så har jag tänkt att jag ska ha skrivit i alla fall en bok. Eller varit medförfattare till det. Jag spännande. Deckare? Nej, om logistik. Vad kul. Hur man får flow. Mm. Oavsett om det är att handla om att komma ut genom hallen på morgonen med hela familjen. Eller om det handlar just om att få en byggarbetsplats eller bara ett kontor att flyta bättre. Vad roligt. Sen tänker jag att man samlar på sig erfarenheter och exempel som kan hjälpa andra också. Att föreläsa en del. Och sen fortsätta som verksamhetsutvecklare med de saker som dyker upp. Men med ett givetvis logistikglasögon. Ja, har man väl fått dem så sitter de fast. De är tatuerade precis. I pannan på en. Och samtidigt tycker jag också att samtidigt med dem så har jag också fått ett människoperspektiv också. Alltså vad är det som får folk att förändra sig? Alltså även om man har kunskapen, vad är skillnaden som gör skillnaden för att man ska börja göra någonting? Det var lite som när jag började som projektledare då för standardiserad vårdförlopp så kom jag och skulle träffa en läkare och jag kommer in på rummet, sitter han och en kollega, han sitter med armarna i kors och så säger han direkt när jag kommer in så bara det här med standardiserad vårdförlopp, det är bara skit, det tror jag inte på. Och så tänker man, okej, ja, intressant. Välkommen till jobbet. Ja, men det visar sig samtidigt, ja men han har hållit på med ett utvecklingsprojekt för de patienter som ska komma på återbesök. Och då är han orolig för att om vi nu ska få in fler patienter som vi ska undersöka initialt för att se om någon cancer eller inte, så kanske det här som jag har jobbat med, att få in dem på återbesök, får stryka på foten. Och när man väl har förstått det så kan man ju mötas och hitta en lösning, men det är ju det som är hela tiden, alltså hur motiverar man folk och hur vänder man och vrider så att alla som är involverade i det förstår tillräckligt mycket för att förstå sin roll och hur man påverkar. Så det tänker jag också att utveckla ännu mer. Liksom, hur hittar man och kan få folk både förstå sin roll och vilja förändras. Spännande, och det kommer en bok snart, det tycker vi om. Snart och snart, men inom 5 år i alla fall. Det var den tids limiten som vi hade. Och hur ser ett sjukhus ut då om 10 år? Det är de man bygger nu då och projekterar nu. Ja, och det, jag tror tyvärr inte att de kommer se så jätteannorlunda ut. Jag tror att vi kanske kommer ha några sjukhusvärden som kommer vara annorlunda och ha byggt på något helt nytt. Det som tyvärr är ju lite är att när man, oavsett vad man bygger, så kan man gärna titta på andra byggen och de byggen som man tittar på, även om de precis är nyöppnade, så planerade för 10 år sedan. Ja, precis. Så att det går lite långsamt, men det går framåt. Men ändå när man tittar på sjukhus idag och man tittar på dem för 100 år sedan, så att verksamheterna har ändrats jättemycket, men fastigheterna är ändå inte jätteolika. Nej, alltså det finns ju en begränsad frihetsgrad naturligtvis. Du behöver en viss yta för att vårda en patient och så vidare. Och så vidare. Ja. Däremot så blir det ju spännande, alltså det pratas ju till exempel om hur hanterar man om det kommer antibiotika, resistenta bakterier. Behöver man bygga sjukhus på ett annorlunda sätt för att kunna hantera dem? Och jag kan också tänka mig alltså just att man särskiljer enklare ingrepp, om man säger höftledsoperation eller någonting. Att de som är lite mer löpande bandprincipen, att man hanterar dem på ett annat sätt. Och samtidigt kommer det komma fler och fler ovanliga, udda sjukdomar som kräver högspecialiserad vård. Hoppas vi att vi inte råkar ut för dem. Precis. Det är ju jättespännande att jobba med vården om man inte är där som patient. Ja, då vill man därifrån. Ja. Ja, men jag måste säga, otroligt professionella organisationer. Alltså varje gång man är i kontakt med, vi har bra vård här i Sverige. Det har vi verkligen. Ja. Och de har fullt fokus, eller de vet att de är där för patienterna och det är de 100%. Så att det är all beundran. Ja. De få gånger, tack och lov, man har varit i kontakt med sjukhus så har det funkat jättebra. Vad gör du om 5 år då? Oj, det brukar ingen fråga mig. Vad gör jag om 5 år? Jag vet inte.
Faktiskt. Jag kanske håller på med det här fortfarande, poddar lite grann och sådär. Mm. Jag försöker ligga i framkant ibland på lite olika utvecklingstrender. Om 5 år så har vi en helt annan transportbransch än vad vi har idag. Mm. Det är jag helt övertygad om. Det händer stora saker nu. Vad är det som händer? Digitaliseringen, automation, ihop. Kopplar det till eldrift som då också kommer väldigt, väldigt snabbt nu. Det transformerar transportsystemet i en riktning som ligger ganska så skild från den utvecklingsriktningen fossila bilar har. På grund av en massa restriktioner som finns med oljedrivna fordon helt enkelt. Det händer jättemycket kul, finns massa nya roliga företag där ute och många initiativ. Kommer vi fortfarande transportera lika mycket eller har man en 3D-printer eller vad? Nej, det tror jag inte. 3D-printer var en sån här liten... man kommer att 3D-printa vissa saker som är mer ekonomiskt att 3D-printa. Mm. Eller som man bara kan tillverka genom att 3D-printa. Mm. Som en käkprotes till exempel. Eller en ihålig detalj till ett flygplan. Mm. Som ska väga så lite som möjligt och som inte går att gjuta ihålig. Men den kan 3D-printas ihålig. Då kommer man att göra det. Men det kommer att vara en hög styckkostnad på 3D-printing. Vi vet ju att det finns företag som har tusentals 3D-printers och stor parallellproduktion av. Men det är ju framförallt för detaljer som då lämpar sig för 3D-printing. Mm. Till exempel flygplansdelar eller industriprodukter på olika sätt. Kommer det bli mer i lufttransporten? Jag tänker med drönarutveckling och... Ja, alltså den typen av... Och där kan jag tänka mig sjukhus kommer kunna använda sig av den teknologin. Alltså, än en gång, där det passar bäst. Mm. Det är inte för att beställa hem maten gör du inte med en drönare. För de orkar inte lyfta så mycket än och det blir nog... Utan däremot, om du behöver skicka någonting snabbt till ett ställe dit du inte kan ta det med konventionella medel så kan du skicka en drönare dit då med... till exempel en hjärtstartare ut i skogen där någon har fått en hjärtattack eller, och du kan låta flera drönare samverka för att kunna lyfta tyngre saker tillsammans och böckerna som man har beställt och som något företag levererar när man inte är hemma och inte kommer tillbaka med. Ja, böckerna för det första får du ju inte fysiskt utan de blir ju elektroniska då. Mm. Men Amazon, som du vet, jobbar ju med, men de säljer ju så mycket mer än böcker. De utforskar många olika trender samtidigt i företaget. De är väldigt, väldigt innovativa. Du är logistikforskare om 5 år. Fortsätter och studera förändringarna som sker och som skulle kunna ske kopplat till flöden på olika sätt. Allt från flöden, hur vi producerar saker till hur och varför vi flyttar upp saker. Och vad som driver de här krafterna. Mm. Så det händer mycket, mycket kul. Mm. I den här världen. Och det vet vi också. Vi kommer att träffas om 5 år igen kanske. Och så kommer vi att prata om hur mycket fel vi hade i allting vi sa nu. Precis. Det är väl det. Vi har nog ganska mycket fel i våra prediktioner. Men vissa saker. Man har den här Gartners hype-kurva. Man ska inte tro att det som är högst upp på den rädda världen. Mm. För det gör det inte. Men däremot så finns det oftast väldigt bra saker i alla de här nya teknologierna som kommer ut. Som går att exploatera och använda. Mm. Men inte till så mycket som man trodde från början. Man tenderar att övervärdera grejer på kort sikt och undervärdera dem på lång sikt. Mm. Trender och annat. Så att, det är mycket spännande. Ja. Och så får man följa det här i podden då? Precis, jag träffar ju hela tiden eldsjälar och intressanta och passionerade personer som jag tillsammans med lyssnarna lär känna då. Under en timme har vi väl varit på nu och 3 minuter till och med. Mm. Ja, det kommer jag försöka fortsätta och få tid till. Mm. Det är det som är mitt problem, att få tid till att göra de här med. Det ger mig väldigt mycket, jag tycker det är väldigt, väldigt roligt att fortsätta. Så att det kommer jag försöka på något sätt få tid till i framtiden också. Mm. Nina, tack så jättemycket för att du deltog. Tack, och jag hoppas att ni som lyssnar har haft lika mycket ut av detta som jag. Och tack för att ni kommenterar och skickar tips och ger betyg på iTunes och så vidare. Ni vet att det är värt hur mycket som helst. Ha det så bra. Vi hörs. Logistikpodden.